Hej, ska vi prata om fel eller larm i Prometheus? Sen en fördel med Prometheus är att vi kan bestämma att när något visst sak uppstår så vill vi att vi ska få ett larm om det. Säg till exempel nu är de här servrarna har gått ner eller av någon anledning så tar det 2 minuter för de här requestsen att exekvera klart. Så Prometheus har då en flik här som heter alerts. Men vi kan inte göra så mycket här. Syns ingenting, utan allting görs via config-filerna. Och det enda Prometheus gör, det är att upptäcka då ett larm. Men den har inget sätt att meddela oss, utan vi behöver ett mellanprogram för det. Så vi ska starta en alert manager som Prometheus kommer att skicka information till. Och sen så i alert managern kommer vi konfigurera, till exempel skicka på Discord på en bot att någonting har hänt eller skicka i en Slack-kanal. Skicka ett mejl till alla på företaget att servern har gått ner. Till exempel. Så det första vi ska göra nu är att starta upp vår Alert Manager som Prometheus kan prata med. Så vi går till vår Docker Compose-fil. Och sen skriver vi Alert Manager. Det är vår service. Sen ska den ha en image som är prom slash alert manager. Version v0.23.0. Vi kör restart unless stopped. Den ska ha portarna 90 90 93. Ska öppnas på den. Volymer. Vi kör volumes. Jag vill direkt. Så vi ska skapa en fil här i mappen som heter alertmanager.yml och den ska mappas mot /config /alertmanager.yml. Där vi ska skriva vår konfiguration. Vi har skickat med ett kommando som berättar var config-filen ligger någonstans. Så vi skickar in --config.file är lika med /config /alertmanager.yml. Och vi lägger dem på samma nätverk som de andra, så Networks Monitor. Så. Och nu vill vi skapa konfigurationsfilen, så vi skapar en ny fil här. Som heter alertmanager.yml. Här inne ska vi konfigurera hur programmet ska meddela oss om att ett fel uppstod. Så vi kan lägga till mailservrar, Discord-bottar och massa andra grejer. Vi ska använda en webhook, ska vi använda oss utav, och en sida som heter webhook.site. Så om ni går in här, då kommer det automatiskt slumpas ett ID till oss här. Och det genereras en URL som en webbhook lyssnar på. Så om vi skickar ett meddelande till den här webbhooken, då kommer det synas här. Så det är en av jättebra gratistjänst för då att testa webbhookar, se att de funkar. Så tanken är att vi ska använda det för att jag ska kunna testa i kod och se då att det skickas iväg ett larm till den här sidan. Så vi alla kommer få olika slumpade ID här. Så om vi klickar copy på vår URL, sen går vi tillbaka hit. Och så börjar vi skriva lite config, så vi skriver route. Och här lägger vi till vilka receivers som det ska finnas. Receiver, webhook, receiver. Jobbigt att stava till receiver. Och sen skapar vi våra receivers som ska finnas. Name webhook receiver, den vi namngav uppe. Den ska ha en config webhook configs. Och här ska vi ha vår URL vi kopierade. Så då vilken webhook URL den ska skicka till. Och sen skickar vi med send resolved till false. Så när ett larm
avfyras och någonting fel uppstår i config-filerna, så kommer då det vara, larmet kommer existera tills någon hanterar det. Men då säger vi bara här att den ska inte skicka en till notifikation när det är löst. Den behöver bara skicka en när felen uppstår, inte när man hanterar den. Så, nu borde vi kunna starta om vår compose stack. Så ska vi inte få några fel. Nej, det ser bra ut. Så går vi till webbläsaren och sen går vi till localhost 9093. Och då har vi här sida. Så här har inte heller så jättemycket. Vi ser att den är redo. Vi kan se vår config. Vi lade till. Och det är inte så mycket mer. Utan det vi ska göra nu, det är då att lägga till en regel. Eller först så behöver vi koppla Prometheus till vår Alert Manager. Ska vi göra. Och skapa en regel här, vilket du kan testa med. Så vi går tillbaka till koden. Och så går vi till vår Prometheus.yml-fil. Och här behöver vi lägga till en Alert Manager. Så vi skapar alerting. Alert managers. Static config. Configs. Och targets. Och här har vi alert manager 9093. Så här igen, nu är det ju servicenamnet, vi körde Docker Compose, men när ni körde på era produktionsservrar så behövde du då vara IP-adress eller domännamn. Så det är sen då porten det körs på. Tyckte innan så klagade den inte på vi stavade alert manager. Nej, men att stava. Så nu säger vi var den ska skicka fel någonstans. Men vi behöver också säga var den hittar reglerna som säger när ett fel och larm ska uppstå. Så vi skriver också rule files. Och den ska ligga i rules.yml. Så nu behöver vi skapa en till fil som heter rules.yml. Och här ska vi då bestämma när vi vill ett larm ska avfyras. Så bara för att ha någonting att testa med, något väldigt simpelt. Så om vi går till metrics här, så här har vi till exempel hur många get requests har gjort till vår flaskserver som har status 200. Nu är vi uppe i 19 när vi till och klickar på sidan och så här ska vi ta upp i 19 stycken. Då kan vi säga till exempel att när det finns över 20 stycken sådana, då vill vi ha ett larm. Men då måste vi också ha ett sätt sen att avgöra när är det klart. För att Prometheus kommer att säga att det här larmet är igång så länge det fortfarande existerar i denna filen, det vi kollar på. Så bara att säga så länge du görs mer än 200 eller 20 get requests, det är egentligen en rätt så dålig, ett dåligt larm. För att vi har inget sätt att stänga av det. Förutom typ att starta om servern så att denna nollställs igen. Men det är inte riktigt något man vill behöva göra. Utan också ska man då ha dem något sätt som det är. Något som kommer gå ner och ändras av sig själv. Eller att man aktivt gör någonting för att ändra det. Men för att vi ska testa här så säger vi. Medan det är mellan 20 och 25 get requests så ska larmet vara igång. Men kommer vi över 25 då ska det vara anses vara hanterat. Då är det klart. Så vi kan kopiera den här raden. Sen går vi in i rule. Och här skriver vi groups name more get requests than 20. Får den heta. Sen har vi reglerna. Och här har vi alert.
Och sen bara ger man typ ett mindre namn. More, between 20 and 25 från detta. Sen har vi ett expression. Det är då det som avgör liksom när är det sant och inte. Så här klistrar vi in den. Och så säger vi när den är över 20. Och när den är mindre 25. Och när det är så längre än 10 sekunder. Och det kommer det ju alltid vara här för oss. För att, ja, eller i och för sig, om vi klickar massa requests. Så om vi går över 25 requests inom 10 sekunder, då kommer inte vi få något larm. Men om vi tar mer än 10 sekunder på oss att aktivera larmet, då kommer det vara igång. Då kommer det aktiveras. Så här hade man ändå till exempel kunnat ha, ja, om requests är över en minut. Eller om man sen behöver se ifall någon försöker hacka en eller något sånt. DDoS kanske. Då kanske man kollar om görs det mer än 20 requests mot 404 statusar över en minut. Då tror jag någon en bot igång som sitter och bara försöker slumpa random slumpade URL-er mot vår sida. Då kanske vi blir varnade. Om det kanske vi vill försöka blockera IP-adressen som skickar det mot oss eller någonting. Ja. Så i alla fall. Och nu borde vi kunna starta om vår stack. Vi går in i webbläsaren igen. Vi laddar om vår alert manager och ser att det är tomt. Vi laddar om Prometheus. Kommer jag inte ihåg om vi både har med att den syns här som en regel. Men jag antar inte att vi dubbelkollar så vi inte fick något fel. Nej. Ja, vi testar i alla fall. Så nu har vi ju 19 här fortfarande. Ja. Så då får vi gå till localhost 5000. Så nu är vi på 20. Så det skulle vara mer än 20. Så vi behöver en till. Nu har vi 21. Och då. Och så skulle du med ta mer än 10 sekunder. Så vi väntar lite. 10. Nej. Mm. Okej, då får vi felsöka. Ja, nu kommer jag på vad felet är. Vi har ju inte skickat in den här filen i vår Docker-container. Så vi behöver lägga till den i Prometheus blir det, ja. Så vi kan kopiera den raden. Och här kör vi rules, var det jag? I rules. Tror jag. Ja. Och det borde vara allt vi behöver. Så nu testar vi starta om igen. Nu ska vi se. Så nu fick vi upp en regel här. Nu kanske vi behöver vänta 10 sekunder från att det startade då. Så här kan vi med och se. Om vi klickar på den så kommer vi hit med vår query inval. Så ser vi med då att den har 21 här. Ja, nu ser jag att den blir gul så den är pending. Så då väntar den väl lite innan den skickar hit. Undrar hur länge den är pending. Logfilen.
Blir den inte firing då? Nu så. Ja, det är väl någon inbyggd tid innan den tycker att den är det. Okej, då kollar vi här. Och då ser vi att vi har fått in ett alert här också. Vilket det är. Med information om det. Och nu om vi går in på vår webhook. Nej. Jo, nu så. Jag kan till och med, då ska jag vara lite långsam här med. Ja, så nu har vi i alla fall då fått en notifikation. Så nu har vi då testat på hela kedjan från vi har ett program någonstans. Vi kopplar det till Prometheus. Vi sätter in regler. När det här saken, felet uppstår, då vill vi bli meddelade. Det skickas till Alert Manager som sedan använder då något sätt att meddela vi som jobbar på företaget att varningslampan blinkar. Så nu kommer detta vara aktivt tills så länge vi då har mindre än 25. Och nu var vi på 21, så då får vi gå in hit. Vi klickar lite. Nu på 27. Och sen så kommer det väl ta 10 sekunder ändå någonting tills den hittar att nu är det inte aktivt längre. Så vi får vänta lite till. Varför ska den bråka så här då? Nu får vi inte ens. Funkade inte det här nyss? För nu säger den ingenting där. Nu så, ja. Vi behöver bara vänta längre. Okej, så då är den grön här. Den är inte aktiv längre. Ser ut här. Ja, då försvinner den härifrån. Men eftersom vi i reglerna satte send resolved false så har vi inte fått något mer här. Här fick vi då bara att någonting har hänt. Så vi får se om det. Det var allt vi hade denna gången. Tack och hej då.